Hej! Nu ska ni få lite träningstips. Enkla sådana för att bli redo för skidsäsongen. Jag tänkte börja med en bra övning för skidåkning för att stärka rumpa, ben, kanske också lite insida. Det man kan ta hjälp av är en stav, men det funkar också helt utan. Och det är utfall åt sidan. Så grunden är att man bara faller åt sidan. Enkelt. Men för att lägga på lite koordination så använder man också staven genom att trycka fram den och tillbaka. Trycka fram den och tillbaka. Och här kan man också utmana djupet. Vill man bara göra det grunt? Eller vill man göra det djupt? Så lycka till! En annan bra övning, oj vad jobbigt, bra övning är såklart att hoppa lite jämfota i trappen. Då får man alltid lite bra spänst och lite bra power. Det gör att man är redo inför säsongen. Så ni som har en bokad resa nu, se till att röra lite grann på er och bli redo. Det blir roligare då.